Då var vi äntligen framme i Roskilde. Festivalen har inte börjat, men det är ett par som har dykt upp. Disco Party! Vad händer? Hej! Just vi filmar kontrovers. Filmskon. Okej! Vad är det som har hänt här då? Det är kontrovers. Vad är det för kontrovers då? Vad är det som har hänt? Sko, alltså socken är utanpå skon, ser du inte det? Hur är det så? Vad var det som hände liksom? Det är sån, man vill liksom bryta mot det normala. Okej, varför vill man göra det? För att skapa kontroverser. Varför vill man skapa kontroverser för? Nej, det kan inte. Get out! Yeah. Det vi ska snacka om, du är inte här för att ha jobbat, utan det är 10:e gången. Det här är liksom, min oskuld ryker ikväll, alltså nu, jag är här. Och det här är ingenting, du kommer alltså vänta tills festivalen börjar. Ja, när man får se lite musik, jag har inte sett någon musik. Men du börjar få begrepp på hur stort det här stället är. Ja, oh, vi är på väg mot konsert. Det är så det är. Serious sad life. Swilly, det fanns en sån här Bruce Willis etikett på den när man köpte den. Det kostar 80 danska. Och heter Sobieski. Och det är såhär Bruce Willis är såhär talisman för det. Så Bruce Willis rekommenderar den här vodkan. Har vi börjat uppleva det här och tappa bort alla andra nu eller? För att såhär, vilka fan är de här vi går med? Ska fentna och spira och sen på kidor jag satt på med ryggen upp och ner. Så alla grejer bara ramlar ur. Så börjar tappa bort alla. Så jävla kaos! Försöker sova.